Men här nu säger jag lakan med mig. Ja, det måste ju dokumenteras. Men det är årets kollektion av lakan. Okej. Okay. Sen är det här inne så är ordförande, Anders har tagit Lennart Lunds ordförande säng. Jocke har den i kallasen, man blir alltid försöker att inte, man stänger ventilen. Ventilen är öppen. Ja, Jocke och Micke har snarkningssängen där. Okej, okay. Okej. Ja, så... och jag får ligga om bakom här. Ja, det är bra. Men den ser ut att gå bra. Vi har ju såna, hemma har vi såna färdig. Färdig till sängen. Engångslag. Ja, det är bra. Jaha. Var är de? Klickserna? Ja. Jag har haft det hela tiden. Nej, inte hela tiden. De andra är ju bara... Alltså? Men vad var de förra pinnen? Ja. Jajamän, fast det var röda. Snygga. Jaha. Ja du, här bor Emil. Den snabbaste, vi går i den ordningen där. Ja, precis. Fan, vet du vem som ringde förut? Här bor jag. Va? Han får svöjda då, Stefan. Ja, det gör du inte, han ringde. Han som satt med att han får. Han förklarar lite för pappa här nu. Ja. Nej, ja, så gör jag. Så kan jag ett nummer här med. För pappa det. Jag har inte varit med förlåt. Men jag får ju kolla med dem när vi är tillbaka. Ja, jag ska lämna in mina skidor idag, tänkte jag. Jag tycker det är skamligt att lämna in sina skidor när han har en dyr vallalåda. Du hör prata med Stefan här som... Vänta, är Stefan här? Ja, det är Stefan här. Hur gör du egentligen, Stefan? Hålla på med glidet där. Häll det istället. Gud vad bra. Är det en instruktionsvideo för... Ja, så här ska man inte göra. Jag känner mig redan stark. Säg inte det högt att jag fixar imorgon. Den där kan du inte köra på. Jo, men den ska inte köra. Den ska inte köra. Ja, om bätten så blir det inte med Tokovallen. Det är därför den där borrmaskinen. Det är därför... Vad gör de tvålmaskinen?
Ja. Är det våfflor eller inte? Ja.